Det finnes i världen så mycket av ont och brott, det begås varje dag. De mördar sin nästa för penningens skull och bäddar för tidigt dess grav. Jag nu här en visa för eder vill tralla, som visar hur lågt som folk kunna handla. Den talar om bovar och mördare tre, som mördade makarna dunder och ve. I Leksand de bodde ett åldriga par i heden där stugan står kvar. De hade till granne en kvinna så grym, för alla en fasa hon var. Hon hette Karin, men Jutta hon kallas, till hemma hos henne allt slödder fick stanna. Ja, många det är som det nästet nog minns, för där fick de brännvin, ja, där fanns det kvinns. Luffen till Leksand en bagare kom, till Jutta han ställde sin färd. Och hemma hos Jutta då lunsen ren är, en usling till kropp och till själ. De började tala om pengar de båda, och Jutta hon genast till brott de vill råda. Hon säger att Dundes har pengar hon tror, ty det här för lidet har säljit en ko. Kvällen när makarna dunder sig lagt, då samlades bovarna tre. För att från dem taga den sparade skatt, och Jutta var den som var med. Hon hade i brännvin helt gift i en flaska, och lunsen på dörren hos Dundesen knackar och frågar om han ej där stanna kan få. Och detta beviljas så in så han går. Sen kokar han kaffe och makarna ger, han lovar att de skall få kask. Han häller då giftet i kopparna ner, och makarna genast det drack. Men snart börjar giftet på offerna verka, de börjar att ropa i plågor sig vältra. Då inkommer genast de muslingar två, som stått utanför att passa upp på. Nu livet de tager på fortaste sätt, ty rädda nog bovarna blev. Att någon ska höra de åldrigas rop och komma och brottet få se. De stryper dem genast med händerna och fasa, och sedan de lägges i sängen tillbaka. De stänger sen spjället att folket skall tro att makarna dunder har dött ut av os. Men genast det märktes att mord har begåtts, och häktade blev de tre. Till fjäten som syntes i nyfallen snö, de visste att lunsen var med. Och han har om talat hur hemskt de har handlat, men Jutta hon nekar och även den andra. De kan ej förmås att bekänna sitt brott, fast de inför rätten fem gånger har stått. I Falun de sitter i fängelset där, men sändes till Leksand var gång. När det skall bli tingty där brottet begåtts, där skall det ju och få sin dom. Och mången går ut för att mördarna skåda, som vore så grymma, så kalla och hårda. Men Jutta hon visar i minsta försyn, hon kastar till folket föraktfulla flin.
När man begrundar vad är det som gjort de uslingar till vad det är. Man kan ej förneka den tanken man får att rusdrycken säkert det är. Ty om den ej finnes den djävulska drycken, då har de ej kunnat i den blanda giftet. Och dunders har levat det säkert jag tror, och mördarna sluppit i fängelset bor.